Paraply, paraply. Det är en vacker och solig dag där vår vän Pocoyo bor. Ah, hej Pocoyo! Hej! Vet du vad det där är? Kan någon av er berätta för Pocoyo vad det är? Paraply! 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 Ja, det är ett paraply, Pocoyo. Paraply! Jättebra! Ett paraply är till för... Ah, jag förstår, Pocoyo vill komma på det själv. Bra tänkt, Pocoyo. Okej, då ska vi se. Det är en vacker och solig... Kanske också lite blåsig dag. Åh, titta! Där ligger Lula! Ja, det öppnas och stängs. Jättebra. Oj då, Pocoyo. Kära någon. Åh, hur ska du komma ner därifrån? Åh, jag förstår. Som jag sa förut, det är en solig och ibland blåsig dag. Åh, du, Pocoyo, du kanske ska ta en ordentlig titt. Vad kan man använda ett paraply till? Hör du någon som kvackar? Pocoyo, jättebra! Pato! Pato! Vad nu? Vadå? Åh, tyckte du att paraplyet rörde på sig? Är du säker? Det är okej, Pato. Du kan komma ut. Ellie! Hej, Ellie! Kanske Ellie vet vad man ska ha ett paraply till. Jag undrar vart Ellie ska ta vägen. Vilket bra sätt att använda ett paraply på.
Men tyvärr behöver vi nog använda det till något annat. Och väldigt snart. Jag tror att Pocko, jag och hans vänner kommer att bli blöta om inte... Pocko, jag, kan du komma på vilken sak som kan hålla dig torr? Kan någon av er tala om för Pocko, jag, vad som kan hålla honom torr? Paraplyet! Paraply! Just det, Pocoyo! Med ett paraply kan du hålla dig torr. Hurra för Pocoyo! Nåja, som jag sa förut. Det är en blåsig, molnig, regnig, solig och vacker dag där Pocoyo och hans vänner bor. Och tack vare dig och Pocoyo så är det också en torr och skön dag. Hej då! Vi ses snart igen.